We can die in peace! Naked eats for free! Ja! Oh my god! Titta, en hamburgare! Oh my god! 5 meter, okej, det gick bort. I heard it was free McDonald's. Hello! Det är inte i det här huset. Welcome, aj, jag råkade klia på en fälla. Åh, fanns ju ingenting. God damn it, they lied. Falsk marknadsföring. Kolla så de gjort läsk och grejer på den här skylten. God damn McDonald's. God damn McDonald's. Lying and shit. Vidare. Makes I'm loving it. Now with even more human meat. What? Human meat? What? All meat is locally produced. we gotta get the hell out of here. We gotta get the hell out of it. 5, 4, 3, 2, 1, 0. You gotta catch it though. Oh, no! Get back in burka. En fin syn när Karl springer efter sin burka. Stop mobbing me. Och jävlar vad asen på vart. En gång till. En gång till. Den som nickar den vinner. Ah. Nej. Oh, oh. Yeah. Mighty big dead. Someone, yeah. Oh, oh. Yeah. Mighty igen. Man kan inte det här. Vad är det? Där. Yeah. Vad gjorde du det? Oh my god, det kom på min ansikte. Jag stänger en gång till i luften, för att se om jag lever. It's too hot. Nu är det no escape, grabbar. Det är no escape. Ska alla ta ett varsitt hörn då? Ja. Yeah. Ska vi skjuta 5 pilar och så sen... Kolla hur många pilar har du? Och så sen springer vi i mitten. Jag vill vara i mitten här. Okej, okay, Illuminati då. Man skjuter 5 pilar, sen springer man in i mitten. Är ni med? 1, 2, 3. Skjut dem rakt upp i luften. Jag ser hur de flyger. En flyger fan utanför. Så. Ah! Ah! It hurts! Oh shit! Oh yeah, nej! Jag ramlar! Fan, tar vi oss upp? Nej, kan man inte ta oss upp? Ja, det var ju no escape. God damn it! Eller så kan vi skjuta ner han och vi skjuter upp i luften. Eller så har vi bara sönder den här. Är det någon som kommer? Är det någon som kommer? Han kan ju försöka. Jag träffade! Han har ju fan vapen! Seriöst? Fan, är det någon som har trä? Ge mig trä fort! Fort, fort, fort! Se, jag har inget trä. Där är han ju! Jag har inget trä. Aj, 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 aj! Vi har en escape. Karl, gå ut. Karl. Sen gå in från dörren och döda han. Vi har träffat hans hud. Jävla bitch! Jag fick ner han. Rädda mig då, please! härifrån. Åh, tack. En AK? Ja, vad... Nej, han har inte AK. Han bara stod och matade sönder mig. Nej, du får prova med AK. Men kan du se... Okej, har den som har ammo, har den till... Wow! Oh my god. Jag går bakifrån på. Wow! Jävlar vad det kul det var i den här. Han är bakom huset, bakom huset. Åh jävlar, råkar skjuta mig. Eller träffad eller i. Nej, det sköt förbi mig. Jävlar, den här var ju fan skitsvårt. Hur fan kan man träffa ens med den här? Alltså, vem är det som sitter med all ammo på... Han är bakom den där... Det är en hus. Oh shit. Men de som inte vet, Cole. Ja. Mm. Kom. Är ni med? Alla med. Raid. Kom ihåg att vi måste vara skit här. Ja, men skit jag i. Döda Hakan! En vid träden. Träffade tre gånger nu. 4. Den andra är vid träden. Alltså den här videon, du måste se den här, jag ska länka den sen. Åh, han hade ju trä! Är du jätteupptagen igenom? Ja, vi mega raidar. Det är själva. Mega raidar, men inte vi har någon. Hur många games? Pilar? 7 stycken, eller vad sa vi? Hur många har ni ens? Jag har 19. 38. Åh, jävlar! Okej. 7 rad. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Åh shit. 6, 7. Spräng! Ah! Okej, här är det som... Aj! Oh shit. Ja, det tog ju slut, tror jag. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 12 skott. Vart är de då? Ah! Alla förlorar. Men jag håller mig längst. Ja, då får man väl köra tid. Nej, han var ju längst. Men jag behöver nya pilar. 4 stycken. Är alla beredda? Ja. Och 3. Den bossen skjuter. Ja. Oh shit. Oh. Abort play. Abort game. Abort game. Jag tror vi måste gå till alla. Jävla tånbomben står och skjuter med dig. Hoppa ner så springer vi iväg. Ja, bra, vi har vapen! Stand ground där! Du, jag är redan ute! Du får ge ett hål i marken när de kommer in. Håll! Oh shit, han är på hullen. Jag skaffar några bandage. Aha! Jag tycker varken eller. Ska vi döda han eller? Ja, han är på kullen. Stenkullen. Spring ut. Wow! Jävlar! Oh shit. Vi går airdrop. Ska ta oss runt här. Ser ni han på toppen av kullen? Där är han ju! Ah, ja! Efter han. Jag skjuter pilar mot han så... Jag går på vänster sida.